Olyckan! Den elaka läraren! Vad blir plusset? Gå till skamråd! Men då börjar vi med en... Ett plusset! Tre! En skamråd! Hoppa på mig! Jag räddar er! Till vi kommer! Åh nej! Lita på mig, jag gör det! Den stora branden. La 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 la. Den börjar bli varm. Men kasta iväg den. Hjälp, det brinner. Det brinner jättemycket. Jag tar med gastuben. Äntligen framme. Tack, Bramman.